Nu är det fan dags att föda barn snart, känner jag. Helvete, jag vet inte vad det är för dag. Vad det är för natt ens. Ont som fan gör det i alla fall. Andas och slappna av, tung i kroppen. Sätt dig i duschen, det kan vara skönt. Har verken i nerven jätte? Ja, jätte. Ja. Jätte. Vänta, nu behöver du göra klockan. Yes. Start. Glöm inte tungt och lugnt. Bra älskling. Dags att ringa in. Då har det garanterat börjat hända något. Tog du Alvedon? För det kommer inte hjälpa om det ökar nu. När började du känna att det blev kraftigare? Alltså för typ 30 minuter, 40 minuter sen, jag vet inte. Alvedon skriver, för jag har tagit Alvedon också. Nu börjar vi förlossningsloggen. Tack och adjö. Vi ska till förlossningen säkert. Vi håller nu på att skriva med Dolan. Att det kommer typ en verk nu. Älskling. Och så står jag och håller en kram. Och så känns det som att han kommer ut genom röven. Bra. Tungt och lugnt, älskling. Bra där, bra där. Bra, älskling. Så duktig du är, älskling. Du är verkligen jätteduktig. Vad nu? Ja, du, alltså det... Nu är det verkligen, alltså. Som är skittaggad på att verkligen är astajta nu. Bra, älskling. Du är jätteduktig. Jag har alltså, inte sovit än. Fast jag sov ändå till halv ett idag. Det borde ändå vara. Och så kom man ut genom röven. Alltså jag skämtar inte. Verken i nerven hade gett sig. Ja. Ja, man rör sig som fan också. Jag vet som sagt inte vad klockan är just nu. 1:20. Och vad är det för datum idag? Idag är det torsdag den 15. Det är exakt en vecka sedan han blev beräknad. Ja. Och det sjuka är ju att jag ska bli igångsatt i övermorgon. Eller morgon. Nej, morgon blir det. Alltså, nu är det på natten till 15, så nästa dag. Så det är imorgon. Men man kan säga, eftersom att vi inte sovit än, så kan man säga övermorgon. Ja, ja, ni ska helt enkelt få vara med. Så mycket ni kan vara med. Glömma. Och nu ska du ta sönder fingret. Bra. Jag blir så jävla kissnödig också hela tiden. Förstår du det? Det är okej. Det är okej att kissa. Det är ingen fara. Kissa på mig. Ja, det är ingen fara. Om det behövs, gör det. Bra. Och så kom på mig själv att jag står med axlarna uppe i öronen. Ja, okej. Tungt och lugnt. Nu. Oh, shit. Oh, shit. Räknar man typ 4 sekunder? 3 skulle jag säga, för jag missade 2 sekunder, 3. Alltså det sjuka är att man är så normal när verken slipper. Du, var alltså varenda en nu en minut alltså. Okej, men vad skriver du då? Trodde det. Okej, bra då. Verkar inte Alvedonen ta bort det? Då du känner det är ett gott tecken. Ja, om du känner att Alvedonen inte tar bort verken, då är det ett gott tecken. Men när börjar Alvedonen verka då? Alltså det brukar så här, ta typ så här, 30 minuter. Och nu är det säkert så här, 25 minuter sedan du tog den. Mm-hmm. Så det börjar ju verka snart. Men det jobbar på mycket och du är oxytocinkänslig. Allt händer i mörka delen av dagen. Så viktigt göra lika på sjukhus. Ner med persienner, gör mysigt. Kroppen älskar natten. Är det nu det som du känner, kommer det öka? Skulle du kunna sova nu? Nej. Nu måste du. Ja.
Tungt och lugnt. Tungt och lugnt, älskling. Fuck, vad den gjorde ont. Den typ gjorde jätteont. Alltså nu, kolla, de senaste 6 stycken är 1 minut långa i intervaller. Och är också 60 sekunder i verk. Hur lång tid, alltså, räkna ihop att det är 3 verkar på 10 minuter. Är det det? Ja, som är 1 minut långa? Ja. Nu vill jag så gärna tända i taket, men ni får se ut att det är mörkt. Alltså för att jag här ska vara mörkt tydligen. För att verka och någonting. Alltså grejen är, man är helt jävla normal. Ja. När... Det är ju detta du väntar på troligen. Nu troligen har proppen gjort shit nu. Ja, som fan. Mm. Ja, men vi ringer till... Nu. Nu? Ja. Bra. Var är bollen? Bollen? Nej, älskling. Tungt och lugnt. Här har du. Åh, det här var gött. Mm. Au! Så. Bra, det ska komma in. Tungt och lugnt. Aj, aj, aj. Bra, älskling. Du, den där verken var 1 minut och 20 sekunder. Jävlar vad ont det där gjorde. Satan. Det är så jävla svårt att koncentrera sig. Vi hörs när jag uppdaterar mer, helt enkelt. Sing. Nu ringer vi förlossningen och hon, nu vill Natta prata själv med förlossningen för att se vad de säger. Hej, jag tror typ att det har börjat starta lite nu. Vänta lite bara. Bra, älskling. Andas tungt och lugnt. Bra. Och sen himla bra tajming och ringa också. Så. Gud. Alltså det här börjar, för hur länge sedan började det här? Typ 1,5 timme sedan. Ja. Och det, alltså det kom väldigt, väldigt plötsligt. Min slempropp gick i morse typ, eller mitt på dagen. Ja. Och jag har gjort 2 hinsvepningar. Ja, och nu startar det jävligt fort bara. Ja, just det. Och nu har du har inte känt precis, det startade liksom pang och sen så har det... Exakt, och sen så har det bara, vi har klockat dem och så. Det är typ 1-2 minuters mellanrum och de är 1 minut långa. Hon drog igång direkt, kan man säga. Nu har vi... En timme och så. Ja, en och en halv timme. Vi har klockat ett antal av 6-7 klockningar som är på 1 minuts intervaller och är över 1 minut i verkarna. Och sen hade vi också en som var bara 7 sekunder efter en verk som vi var tvungna att ta in. Och den var också på 1 minut i verk. Mm. Ja, men precis. Ja, men och det låter, jag hör ju också att du har jobbigt där, Nathalie. De har gjort väldigt ont, men nu i en timma så har de gjort otroligt ont, säger hon. Ja, jag har haft så här väldigt mycket, alltså, ja men verkar liksom så här i flera dagar, men det har liksom inte tagit fart så. Nej, men precis, men du har kunnat sova lite nu på kvällen eller? Alltså jag sov väldigt länge idag bara. Så att det inte är jättemycket under kvällen nu. Nej. Men kan man säga att verkarna startar ungefär klockan 12 då? Ja, men typ. Vad är klockan nu? Ska vi se? 1:40. Ja, exakt. Just det. Och sen mer smärtsamma sen en timme tillbaka. Mm. Har du sett att det har kommit någon vatten? Nej, ingenting. Och bebisen rör sig? Ja, jättemycket. Ja, jättebra. Det är kanon. Ja. Jag tänker så här. Har du provat Alvedon? Japp. Du har gjort det? Ja. Ja, men och det hjälpte inte då? Nej, jag tror det är för typ så här, var det 40 minuter sedan? Ja, 50 nästan. Ja, men precis. Nej, men det borde ju ha hunnit ge lite effekt i alla fall.
Ja. Mm. Ja, men duscha, bada, värmepåsar, prova någonting sånt. Ja. Ja, jag tänkte att jag skulle försöka ta ett bad. Ja. Man skulle kunna prova om det känns som att det känns okej att vara hemma en stund till. Ja, men det gör det. Ja, för då tycker jag absolut att du kan prova att bada en stund. Och sen känner du så här att när det fortsätter hålla i så här intensivt så att de fortsätter att komma så där tätt som de har kommit nu. Mm. Så ringer ni tillbaka. Okej. Okay. Så får ni komma in och göra bedömning. Ja, men jättebra. För att jag vet inte om du kan se det i min journal där, att jag, alltså när jag gjorde hinsvepningen nu sist var öppen 3 centimeter. Ah, ja, ja. Ja, men då... Ja. Ja, men det är bra. Jättebra. Är på gång. Det är skönt. Men prova ett bad och sen känner du att nej, men det är bara att duka på. Så ringer ni igen och så. Yes. Bedömning. Jättebra. Ja. Ja, men då hörs vi igen då. Det gör vi. Ja, yes. Ja, bra. Hej, hej. Au. Mm. Au, au, vad ont jag nu. Vi har nu ringt förlossningen igen. Det var typ så här. Alltså jag hann inte, jag hinner liksom inte in i badet. Tandkräm behöver vi. Ja, exakt. Exakt. Men tog du den som var mer full? Ja, ja, det gjorde du. Det har typ, alltså det har inte gått jättelänge sedan vi ringde. Men det gör, alltså jag hinner liksom inte in i duschen för att det gör för ont. Så, nu ska vi packa ihop. Kalle verkar lite stressad. Nej, jag tar bara med så vi får med. Jag bara... Jag är inte stressad, jag vill bara göra det lite fort bara. Lite fort bara. Ja. Yes, nu ska jag stänga fönstret här inne. Okej, okay, gör det. Yeah, nu ska vi med. Nej, då vänta, jag tar med den här långa. Jag har tics nu, eller så här, ni vet mitt städberoende. Jag måste bädda innan vi går. Ska jag ta och verka samtidigt som jag gör det? Ska du ha med vattenflaska? Ja. Du får jättegärna fylla den om du vill. Jag tar din lur. Så jag har din lur i fickan här nu. Okej. Okay. Åh, mina kammar. Fäll in i saken. Måste bädda. Jävlar, så nu jävlar är fan flexibel när det väl inte är någon verk. Hard working woman. Men jag går inte med ner nu då. Måste jag det? Vadå? Måste jag gå med mer nu? Gå ner mer nu. Behöver du inte? Nej. Jag måste ställa in. Åh, det är alltså där. Det gör nu. Nu kommer jag där. Oh. Jag är redo. Oj. Jag är redo. Jävlar, bra packat. Och sen är väska och sen en bebisbädden. Barnstol, vad heter den? Babyskydde. Väska, babyskydde och väska och väska. Jag ska på semester, hör du bra? Inte jag. Nej. Åh, jag har så jävla ont. Fuck my life. Jag kan det här. Du är duktig, du är stark. Folk måste tro att jag är helt efterbliven. Vem kom på det här? Vem kom på att man skulle föda barn så på ett sånt naturligt sätt? Som är så jävligt onaturligt. Okej, jag lämnar hem mig fint. Den får inte ligga där för att den stör mig. Så, pappen bort. Nu har det varit verken, men det har inte varit så. Jag har varit ganska intensiv ändå. Ja, jag vet inte. Mina kammar. Det här är fint. Det är nu vi får åka hem. Igen. Jag tycker ändå jag gör det här jävligt bra. Nu ska vi lite älg. Lite vatten. Wow. Jag kan det här. Jag är så duktig. Oj, jävlar. Så bra, älskling. Åh.
Så bra. Åh, nu gör den jätteont. Mm. Tungt och lugnt. Oh. Så. Bra, ända ner i magen. Bra. Mörka toner, mörka toner. Bra, älskling. Det här är sista gången vi kanske jag går hem utan en unge. Vi kanske blir hemskickade, var beredd på det. Bra, med oss. Men... vad ska jag säga? Jag ska säga något. Du har min mobil. Jag har din mobil. Har vi allt? Jag har allt. Nu är vi här. I förlossningen. Eller akuten. Men man måste gå in här. Det finns ingen annan väg. Tack. Alltså jag det stod. Nej, jag trodde det stod förlossningen där. Men kan man inte läsa där på skylten? Nej, det är bara... Ska man gå ner i trappa också? Gött är det. Nu går vi här. Fattar, här ska du gå sen kanske med en bebis. Yeah. Jag vet inte om det är här då. Men det gör fan ont. Men vi har inte tagit med några saker nu för att jag vill veta om vi får stanna här eller inte. Och... om ni undrar hur vi kom hit så var det Kalles pappa som körde oss. Där kan du handla mat. Ja. Nu har Natta tagit lite lustgas. Hon kände ju inte... hon kände ju inte riktigt att hon kände av lustgasen när hon fick den först. För att de ställer ut det i olika grader på hur mycket du får. Ja. Och ja... Jävlar, du måste testa. De höjde alltså lite. Nu är det här jättegul. Kan jag få min mobil sen? Din mobil? Ja. Kan jag göra det redan nu? Ska det komma, den här kommer låta hela tiden. Ja. Snart kommer det komma in en gång och ska undersöka mig med JJ. För att se hur öppen jag är. Ja. Vi har bett in alla 17 grejer som vi ska ha. Så, stay tuned. För vad de säger. Mm. Okej, okay. Då hörs vi. Du är jätteduktig, älskar. Jätteduktig, älskar. Det känns som mina lyppar blir som... hon håller på där så kan jag visa er runt lite. Här har vi ju då alla våra saker förberett som vi har. Bebisbädden där. Sen har vi Frans kläder och saker. Nattas väska för kläder och skit. Min där borta. Så här kommer jag sova i natt. Om jag ens kommer sova. Barnstolen där. Eller babyskyddet. Snacksväskan där. Det stod en hel resväska för snacks. Sen när man kommer in här så kommer vi till badrummet. Som det ser ut då. Så... har vi som en handfat där, dusch, sitt badkar, ja, där har vi så. Ja, på benen. Ja. Du är på benen. Mm. Ja, det jag har gjort nu då är att du är jätteduktig, älskling. Men vi kan ju berätta vad hon sa om att jag var öppen 3 cm. 3-4. Ja, men att det är en baby, eller att jag har en kropp som vill föda barn. Ja. För att kanske jag kommer nu. Men, för att han, eller ja, för att jag redan är 3 cm öppen innan jag ens hade verkat liksom. Ja. I'm a strong independent woman. Ja, exakt. Du är gjord för att ha barn. Mm. Eller skapa barn. Ja. Som jag tänkte säga att jag har satt på en liten himmel här. Ja, nu syns det inte för att vi har, eller kan släcka den här kanske. Men det är ingen fara. Alltså än så länge. Nej, men det är ingen fara. Låt den vara där den var. Åh, fy fan säger jag bara. Jag är då öppen 3-4 cm. Ja, vi får se vad som händer. Åh, nu är jag väck. Mm.
Wow. Fy fan vad ont det gör. Tja. Klockan är nu 4:05 på natten. Har varit rätt lugnt nu för tiden. På senaste så lite verkar då och då. Men hon kämpar på. Där sitter hon. Nu sitter vi bara och väntar. De sa att de trodde inte att vi skulle föda på 4 timmar. Men eftersom att hennes släkt föder rätt fort så kan det hända ändå. Så nu sitter vi bara och väntar. Jag ska låta henne sova nu så att hon får bra med sömn. Helvete vad ont jag. Alltså du är verkligen så duktig. Klockan är 04:31. Mm. Och nu dör batteriet så. Ja, det går bra än så länge. Alltså det är hanterbart. Alltså såhär, ja. Men det gör ont som fan när den där kommer liksom. Men ja, vi får se. Jag syns nu inte ha någon hals. De ska komma in och göra en kontroll igen vid 7:00, va? Ja, jag tror de sa 7:00. Hon kommer snart igen säkert. Mm. Alltså egentligen är det idealt för dig att du sover. Ja, jag är så. Jag har Frans snuttefilt här och nu när det. Ja, nu är klockan 7:20 på morgonen. Vi är fortfarande här. Vi har sovit lite till och från. Ja, en timme har vi sovit. Sen har det bara varit verkar. Verk på verk. Nu ska vi käka frukost. Sen, eller vi gick precis igenom en undersökning. Nu ska vi få lite frukost, macka och så. Sen efter det så ska vi undersöka igen. Ja, det är jättekallt här faktiskt. Det var rätt varmt igår när man kom in. Men sen här så var det nu så var det kallt. Ska se om det kan vara något sätt vi kan höja värmen eller om vi ska bara gå. Ska vi testa att gå lite? Där utanför dörren bara. Det var lite för ont här. Nu kommer det verk. Ända ner i morgon. Vi fortsätter kämpa, så hör vi av oss snart hur det är. Alltså det gör så jävla ont. Nu är klockan 7:50 och nu är värkarna som värst, känns det som. Nu sitter hon i bad. Vi har precis fått frukosten och ätit klart en del för del för del. Men ja, nu så hoppar vi i, eller hon i badet
för att känna av lite verkarna. Så nu tog jag tiden av att sätta en sån här skylight i taket. För nu, jag vet, ja, ni ser ju henne precis där. Och så har vi skylight. Du är jätteduktig, älskling. Vi hör av oss. Fortsätter snart. Jättebra. Lugnt och tungt. Bra, älskling. Jättebra, älskling. Jättebra, älskling. Jättebra. Åh, det är så jävla ont. Vi är jätteduktiga. Klockan är snart 9. Hon har badat precis och de har kollat till lite hjärtslagen på bebisen. Hon vill hoppa in i ett bad igen. Ja, vi härdar ut. Men det börjar se bra ut snart så. Riktig kämpe. Hon är en riktig jävla kämpe. Vi har fått veta att hon är öppen nu 5 cm. Jag vet inte om vi sa det för att hon är öppen 5 cm. Sen att de här taggarna ser väldigt bra ut så att någonting sånt var det. Hon sa. Hon tvingade på sig lite mer öppna när hon undersökte. Och det hjälpte kan man säga. Hon, nu allting kickstartar för henne, blev mycket hårdare verkar. Allting blev... Men ja, vi härdar ut. Jag vågar släppa ut.
Hej allihopa, det är dagen efter. Dag 1. Ja, om ni nu ser att han är lite röd i ansiktet så tror vi att han är allergisk mot ersättningen som han får här. För att jag kommer inte riktigt igång med andningen. För att mina bröstvårtor är inte så utåt och men det tar också lite tid innan det kommer igång. Men vi igår, efter förlossningen bara, alltså jag bara satt, alltså jag bara landade och bara fattade inte vad som hade hänt precis. Och ni lär ju höra i klippen hur ont det gjorde. Ja. Men... En duktig tjej. Men han är här. 12,27 kom han. 48 cm lång. Vägde 2720 gram. Så en liten pojke. Liten. Ja, men nu är vi på BB. Jag ska bara packa om min väska lite grann. Där har Kalle sovit. Där har jag sovit. Där har Frans sovit. Jag har Frans sovit. Ja, så att nu så klockan 2 så ska vi iväg och gå till läkaren som vi fick igår. Att man kollar allting och sånt där. Och det är jättebra eftersom vi tror att han har fått utslag då av den här ersättningen, för att det är exakt samma ersättning som jag tydligen fick utslag av när jag var liten och var allergisk mot. Så han, alltså det kan vara att han är ju, jag ser inte så mycket, men han är ju röd i ansiktet. Alltså han kan vara generellt röd bara, men han är väldigt torr, alltså som en prickig korv i huvudet. Salami. Och det var det jag också gjorde. Så att, men det löser sig, det finns ju hur mycket andra bra som helst. Mammas lilla pojke. Han ser ju inte jättebra ut. Jag är så taggad på att duscha. För att jag har bajs, spya, blod på hela min kropp. Och Kalle har väl mer spya och bajs typ. Med spya. Ja, exakt. Blod. Men vi ska idag... Jag vet inte om vi får komma hem idag. I och med att han inte... Eftersom man inte riktigt vet med hans utslag. Så kan det ju vara att de vill hålla koll på det. Att man då inte får lov att åka hem. Vi ska dit klockan 2 i alla fall. Klockan är nu 20:09. Vi ska käka någonting, lite frukost. Jag funderar på om man ska duscha när man kommer hem istället. Det känns onödigt att göra det här. Men så att det är det vi gör nu. Allting har ju gått jättebra. Vad förväntan. Jag kommer väl berätta och ni har väl sett för det mesta vad som har hänt liksom. Men för att tillägga då så sprack jag absolut ingenting. Och ni fattar inte hur stolt jag är över det. Och jag hade ingen jävla smärtlindring heller förutom lustgas. Det tycker jag är det sjukaste om mig själv faktiskt. Vi försökte med infart men det gick inte. Nej, jag sa bara nej.
ger man inte. Ja, det var lite annorlunda när du väl satt där. Ja, men jag menar i början. Ja, i början, ja. Men sen när du satt där, det var så här, jag skiter i, ge mig allt. Ge mig fucking allt i världen. Ge mig allt ni har. Ja, men så försökte de införa, men sen så gick det inte. För att det var fel på maskinen. Jaså? Så bytte de maskin. Och så, alltså så här, då sa de bara nej, fuck it. Jaså? Ja, fuck it liksom. Det funkar inte. Mm, jag trodde inte ens de gjorde något. Eller så här, jag vet inte vad de gjorde. Alltså helt ärligt, jag har ingen koll om vad som hände. De försökte ge oxycin eller vad det heter. Och, men det kunde inte komma in. Alltså det är ett rör som de sätter i ditt hand. Ja, jag vet att det är precis. Och sen kommer det in som ett dropp. Det är dropp typ. Det är bra. Jag är faktiskt stolt och jag är nöjd. Över min och Kalles och Frans insats. Och barnmorskarna, herregud. Och vi är på SÖS för jag som undrar. Ja, de, alltså SÖS, personalen, de berömde dig som in i helvete. Mm. Alltså de sa så att det här är typ jävligt, alltså få som får exakt så som du har. Vad de menar du? Alltså såhär, inte spräckligt utan bara, de var amazed alltså. Ja, för att jag liksom, att jag är förstföderska och inte spricker. Det är så ovanligt. Av att man i alla fall typ spricker grad 2. Men du hade grad 1. Ja, och det var bara att jag hade skrapsår. Ja. Men det var de tvungna att bara sy bara för att det inte skulle läka ihop. Ja, alltså på fel sätt liksom. Men det gjorde inget, alltså det gjorde inte ont. Alltså ja, det räknas. Alltså jag tror inte det är som att det räknas att spricka, alltså så här. Så att nu håller jag bara på att packa om min väska lite grann. För det slängde man bara ner i år. Ja, det är världens sötaste unge. Mm. Så säger alla om sina barn. Men... Och han var liksom söt när han kom ut. Alltså det var ju det. Men jag tänker att så här, jag vet inte vad det mer finns att prata om förlossningen. Alltså sen nu i efterhand. Alltså allting gick väldigt odramatiskt. Alltså det var liksom ingen så här, nu är akut kejsarsnitt. Det enda som var att han var tvungen till att komma ut. Ja. För att jag hade absolut ingen ork kvar att trycka. Och jag och han liksom gled bara fram och tillbaka så här, en gunga så här. Mm. Vi stod och stampade i en och en halv timme. Grejen var ju att han kom ju mer och mer lägger ut. Men han kom bara in igen. Mm. Så att, Jag kände ju hur han åkte ut. Mm. Och sen så bara, när jag väl, alltså tänk typ. Och sen när man är skitnödig och man känner hur det bara så här, det typ kommer nu. Mm. Och så bara, jag åker in igen typ. Mm. Alltså typ så var det. Det var alltså jättejobbig känsla. För att det var ju då också jag, nu fokus. Det var ju då också jag typ började tappa det genom att säga. Jag skiter i det här alltså. Ja, du sa ja, alltid, varenda gång när barnmorskan sa, nu måste du göra som jag säger. Mm. Och så nu måste vi göra det här tillsammans. Mm. Och du bara, nej, jag vill inte. Så här, vi alla bara, du har inget val, alltså du har inget val. Du ska bara göra som vi säger. Och du bara, nej, jag vill inte. Jag vill hem. Och de bara, okej, åk hem då. De sa så också, okej, ingen fara, vi åker hem allihopa. Det är skönt det. Jag kommer inte ens ihåg att jag sagt det. Nej, alltså, det sa såhär, nej jag vill inte. Man bara, han är halvt ute nu så är jag, jo. Ring of Fire har jag i alla fall känt på och det är... Vad ska man göra? Det var värt det. Faktiskt, det var jättemycket värt det. Jag hade gjort om det. Kan du beskriva Ring of Fire? Alltså... En ring av eld. Ja, alltså det brinner. Det känns som att du alltså spricker så mycket. Alltså tänk, men du vet så här, när man typ, när ett blodkärl går i sönder röven. Mm. Mm. Det, gånger. Alltså när man blir så här, man vet liksom inte riktigt vad man ska göra. Mm. Det, gånger. Alltså 10 miljoner. Alltså det brinner. Och det känns som varenda, alltså så här, vad heter det, sena i ens punani går sönder. Men jättestarkt jobbat, älskar. Jättesnyggt. Och sen när huvudet är ute, ja då ska kroppen också ut. Men då, den glider liksom ut på ett helt annat sätt. Mm. Så det gör inte lika ont. Det är klart som fan det är ont. Men som sagt, om jag kan, som har varit rädd för att spricka och sånt där, då kan... Alltså så här, alla kvinnor kan. Alla som kan föda barn kan. Ja, alltså jag var så redo på kejsarsnitt där och då. Alltså. Det var min enda utväg. Fan vad jag hade ångrat mig. Alltså det här är ju vad jag väljer att göra. Men jag hade ångrat mig så jävla mycket och gjorde kejsarsnitt. För att nu kan jag upp och gå. Jag är helt normal. Förutom att jag går lite långsamt liksom. Mm.
Alltså man är lite rädd. Mm. Fast jag har inte spruckit försiktigt. Något. Ja. Lite försiktig. Fransen är inte försiktig. Han skiter i. Mm, han bara skiter på alla och bara spyr på alla. Och bara. Men det är okej. Han är så jävla söt som han dör. Ja. Men jag hoppas i alla fall att ni har... Bajsade du nu lite? Uppskattat denna förlossnings... videon, jag vet inte, vi får väl se om jag filmar något mer. Vi kanske filmar den här första reaktionen när vi kommer hem. Alltså bara såhär, välkommen hem. Reaktionen, som att han kommer bara, wow, är det mitt hem? Fan, i två veckor till. Nej men, vi ser helt enkelt. Jag säger inte hej då än, men jag hoppas att i alla fall att ni har uppskattat denna lilla video. Jag har ingen koll på vad som har filmats, så att... Det är typ barnmorskan som har koll vad som har filmats. Mm-hmm. Och Kalle har varit jätteduktig med att filma också. Jag har bara sett att Kalle har gått runt med en kamera, men jag vet inte vad den har gjort. Mm-hmm. När det väl började krysta och sånt, då höll jag aldrig kameran. Nej. Alltså när vi kom in i kryssningsfasen, då var det aldrig jag. Då gjorde jag ingenting med kameran, då var jag bara med dig. Ja, det var skönt. Jag behövde verkligen ditt stöd där och då, kände jag. Ja. Alla gav dig stöd, men du bara, nej jag vill inte. Mm. Vi bara, jo, det ska. Du måste. Man ångrar ju sig nu att man var så här elak typ. Nej, det var det inte. Jag sa inte elakt. Nej, du sa det inte. Du sa ingenting elakt, utan du ville inte samarbeta. Mm. Du ville inte liksom, alltså vi säger ju så här, men så här, du kan. Alltså så här, vi gav dig riktigt bra skäl till att du verkligen kan. Men du ville inte förstå, du ville inte liksom lyssna typ. Men jag förstår ju också att när du är i den situationen, då skiter man i allt alltså. Ja, men jag blir rädd, alltså jag blir så jävla rädd. Mm. Och jag tror jag blir så rädd för att jag inte hade någon smärtlindring. Mm. Alltså jag hade verkligen ingenting att luta mig emot förutom den här jävla lustgasen som hjälpte mig ingenting. Mm. Och du var på den 24/7. Ja, alltså det... Alltså vi satte den på max bara och sen så... Jag visste inte ens det. Nej. Men vet du, du svartnade för ögonen en gång. Alltså du var såhär... Mm. Alltså då tror jag att jag svimmade av typ en sekund. Helvete vad... Mm. Då hade jag den i munnen hela tiden. Ja. Mm, jo, det var när de satte in den här. Skulle pilla med det här. Ja, då. Nej, det var helt svart. Mm. Ja, nu fick ni lite såhär, nej jag måste nysa och det här är inte kul. Aj. Grejen är att jag är så jävla rädd för de här stygnen och det är inte ens grej. Ja, nu fick ni veta lite info också. Han älskar att sova på något såhär. Han gillar inte att vara ifrån. Nej. När han gråter och du plockar upp han, då fortsätter han gråta. Men om jag plockar upp han, slutar han gråta. Ja, det här kommer vi hålla på med ett tag. Nej. Och så här hetsiga mot varandra. Sedan tar ni hjälp av en liv. Ja, exakt. Det är mammas pojke där. Mm. De älskar mamma hela tiden. På tutten hela tiden. Nej, nu ska vi göra något vettigt av dagen. Som att vi inte gör någonting vettigt här eller? Mm. Men jag menar, vi kan käka någonting. Uh-huh. Jag bara, hallå, jag sitter och håller i vår värdefulla stöd. Jag sa ju det, det börjar redan. Va? Men att du bara såhär, jag gör det här. Jag skojar. Tyst nu. Kul. Jag tänkte så här att bajs, jag trodde det skulle verkligen vara det som stank om honom. Alltså det luktar verkligen ingenting. Det luktar fan ingenting. Nej, alltså det är helt, alltså det är bara svart. Men han har inte heller kanske ätit någonting som jag har sett. Nej, han har ju bara ätit det som han har varit i typ i fostervattnet. Men han spyr dock. Holy. Den luktar inte gott. Alltså jag skojar inte, jag typ så här, jag kände doften av den i en sekund när jag torkade av den på honom. Och så kände jag doften av det. Och jag höll på att spy själv. Ja, du höll fan på att spy igår eller? Ja, jag bara... Nej, det luktar inte så illa. Mardröm. Var det mamma du såg och så fick du en mardröm? Mm, jag förstår. Verkligen. Fan, han har ju typ min fot.
Mina fötter är alltså, så. Alltså Kalle har exakt lika långa tår hela vägen. Alltså det går ju fortfarande tripp-trapp-trull ner, men jag menar de fortfarande alltså långa tår. Mm. Mina är bara korta knubbiga. Jag kan säga att min längsta tå, alltså jag har ändå rätt långa fingrar. Alltså jag har långa fingrar. Men min längsta tå är längre än mitt lillfinger. Ja, det är... Det är helt sjukt. Ja. Alltså jag vet inte om man ser, men ni ser ju hur liksom stor Kalles hand är. Men alltså det är halva Frans kropp. Ja, vänta. Nu håller jag honom väldigt runt. Men om jag tar så... I två händer? Ja. Alltså det är verkligen dina händer, bara så. En och en halv. Ja. Han är så liten. Ja, pappa var också liten när han var liten. Mm. Ja, liten när han var liten. Ja. Men vi var i, om jag kommer ihåg rätt så var jag... Jag vägde bara lite mer än honom. 28. Men om jag var 48 också, det kommer jag inte ihåg. Jag vet inte hur lång vi var. Antingen var jag 48 eller 47 eller något sånt där. 47 tror jag. Mm. Fan, ni är exakt likadana ju. Ja. Så, är det du eller jag som har gått och burit på 9 månader? Mm, det kanske. Han har dina öron, för dina öron är mer runda än mina. Nej, jag har typ mer, då allvar.